You mean?、Mm-hmm. Hur ser dina skor ut? Jag ska visa dig mina skor. De ser ut så här. Det är ett par vanliga Converse, okej? Okay? Det är inte så stor skillnad. Just det, är också bara vanliga Converse. Men det vi ska göra idag, mina vänner, är att du och jag och eventuellt Juma också då ska skaffa de fetaste och hetaste skorna! Du har väl inte missat att du kan hitta min grymma merch på pandai.se? Au! Okej, okay, har du hört talas om det här spelet förut? Det heter Shoe Simulator. Nej. Vänta, här står jag. Tja, varför men vilka snygga skor du har. Åh, oh, just det. De där ser ju patetiska ut. Är det du som står där? Ja, jag fattade inte varför. Men jag tror alla som gubbar står där. Okej, okay, så det går alltså ut på att man ska fånga in de här skorna som ni ser. Boom. Eller det är faktiskt skosnören man fångar in, mina vänner, som ni kan se här. Boom, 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 boom. Och jag kan som max få in 75 skosnören. Åh, ta de där rosa skorna. Woo! Dem. Jag fattar inte riktigt logiken. De här crocsen, de ger bara en poäng och vissa ger mer. Oh, okej, okay, vi har fullt nu. Boom! Okej, okay, vi sålde. Okej, okay, okej. Okay. Vi har nu 75 kronor. Och nästa par skor vi ska... Oh, allt håller på att vicka nu. Det får inte bli som med min dator som gick sönder för att jag tappade stolen. Det gick sönder min kamera. Det är min kamera faktiskt. Det jag skulle säga var att vi måste komma upp till 120 kronor. För då kan vi köpa nästa sko. Okej, okay, coolt, coolt. Oh, det visste inte jag, men man kommer alltså inte olika världar. Det gillar jag, mina vänner. Och kameran håller på att ramla nu igen. Jimmy, vad gör du där bakom? Jag försöker stå på händerna. Stå på händerna, det går inte särskilt bra, va? Jimmy, du står ju nästan på händerna, vad duktig du är. Ja! Då säljer vi lite mer skosnören. Och med skosnören, mina vänner, kommer vi då kunna köpa bättre skor. Vi kan faktiskt köpa nästa skor. Och det är bara YouTube-dojer. De är rackat på någon coola. Ej, vad gör du, Jobbe? Akta kameran, den kan ramla. Okej, okay, vi kan köpa ett par. Okej, okay, vi köper ett par, exakt. Jobbe, vad håller du på med? Titta, jag balanserar tre kuddar på huvudet. Grymt jobbat, Jimmy! Vad duktig du är! Tack! Men ni är inte lika duktig som mig, för jag skaffade ett par snygga YouTube-dojer. Är de inte snygga? Spann in det här! Visst är de snygga, Jimmy? Oh, de där ser snabba ut! Jajamän! Oh, på tal om snabba! Vi var snabbare också! Det känns som att man är lite snabbare! Oh, jag tror man blir det, mina vänner! Om ni kollar så står det 18 gånger 18 i blixt! Jag tror det är snabbheten! Men ni känner mig, jag kan inte springa omkring här! Det kommer att ta 1000 år! Jag ska gå in i shoppen här! Hoppas inte Jimmy hör, hon hatar när jag köper en massa grejer för Robux. Vi ska se. Om jag har ordet Robux. Okej, okay, det kan vara att du kommer gå på lite killing spree nu. Teleport, 49 Robux, boom. Åh, oh, jag vill inte trycka, Jimmy. Den här fingret kommer jag vilja trycka. Åh, oh, nej. Ups. Åh, oh, titta vad stora de är. Räkarskor, det där var riktigt roligt. Okej, okay, okej, okay, vi ska se nu. Nu springer vi faktiskt lite fortare också. Vänta, va? Man kan köpa på diamantskor. Okej, okay, de kanske eventuellt kommer köpa. Vi ska se. Okej. Okay. What? Skojar du med mina vänner? Oh my god, kolla vad snabb jag är direkt. Okej, okej, det här kommer underlätta en hel del, kan jag säga. Vi ska se nu, för att komma in här behöver vi 7 500. Okej, okay, det borde inte vara problem, vi borde komma in där när som helst. Boom! Oh, vi fick in 30, nästan 39 000 på det där. Så det betyder att vi faktiskt kan låsa upp den första zonen nu för 7 500 kronor. Wow, vi kommer in i en stad. Räckligt bananen var cool. Och just nu, mina vänner, om ni undrar vart jag är någonstans nu, eller vi är någonstans, så är vi just nu i Malmö faktiskt. Ah, vad gör du? Au, akta kameran. Okej, okay, vi behöver få 200 000 kronor, mina vänner. Oh, för att komma in en snygg liten snövärd. Tommen springer. Boom, sälj! Då har vi officiellt så vi klarar oss och kommer in i snövärlden. Ah, är det inte härligt med snö, mina vänner? Kolla in det här. Och vänta nu, jag borde kunna köpa nya skor. Men någonting säger mig att de skorna jag kan köpa just nu inte är bättre än mina snygga diamantdojer jag köpte på Robux. Så det känns som att vi borde avvakta med det. Men vi skulle ju köpa, vänta, mycket. Oh, wow, oh, vänta, 30 miljoner. Okej, okay. Skojar du med mig? Fast i och för sig, vi är redan på 374 000, så... Ah, vänta, vi får en liten överraskning här. Wow, vi fick ett par gamla skor. Jimmy, vill du ha ett par skor av mig? Du kan få dem där av mig. Nej, de är jättegamla, Jimmy. Klaga till Jimmy. Jag har inte heller särskilt snygga skor på mig. Eller så... Au! Okej, okay, vi ska se. Vi har just nu 374 000, mina vänner. Vi ska se de bästa skorna vi kan köpa för pengar just nu. Ooh. Det är de här vi skulle ha köpt i så fall. Och de ger 9 gånger pengarna, eller 26 gånger i speed. Och då ska vi se nu exakt vad mina nuvarande ger.
What? Det ger 35 gånger speed och 46 gånger pengarna. Jag behåller mina dojer. Och ni vet mina vänner att jag, Tom den gudomlige, jag är en sucker för att öppna nya världar. För det är nämligen så här, mina vänner, att nya världar betyder nya äventyr. Och det är det jag lever för. Jag älskar nya. Oh, vänta, nu kan jag gå in här. What? Det ser exakt ut som man kunde gå in här. Vad coolt det hade varit om man kunde gå in där. Okej, vi måste fokusera. 30 miljoner måste vi få. Kan vi hoppa upp på de här? Kan vi inte dubbelhoppa? Hallå? Kan man dubbelhoppa i det här spelet? Eller ska man parkoura upp på något vis kanske? Här kanske? Jag tror man kan komma upp här. Wow, okej, nice. Boom. All right, deal. Man kan parkoura upp här. Nice. Men vänta, du då? Vart ska vi du? Okej, sälj! Vi har snart 1 miljon kronor. Vilket är väldigt bra. Men vänta en sekund här nu. Kan man inte ha pets i det här spelet? Åh, du skojar med mig. Vi kan uppgradera våran range. Jag tyckte att det var någonting som fattades. Okej, vad har vi råd med? Den där har vi råd med. Boom. Okej. Nice, ser ni den här blå lilla cirkeln nu? Allting innanför den cirkeln kommer jag plocka upp. Så det betyder att det kommer gå mycket, mycket fortare att plocka på sig skor. Woohoo! Det går så bra nu. Okej, sälj. 1,8 miljoner. Nice doodle. Woo! 3,3 miljoner. Men jag tycker fortfarande det går lite för sakta. Vi ska ändå upp till 30 miljoner kronor. Oh, nu fattar jag. Vi kan uppgradera våra skosnören också. Nice. Vi kan köpa de här coola isskosnören. De passar ju som att vi är just nu i vinterlandet. Boom. Oh, okej. Min hjärna exploderade precis, Yumi. Känn på mitt huvud. Vadå, exploderar den? Okej. Nej, det kan inte stämma. När man uppgraderar skosnören. Alltså såna här. Okej, här är min strumpa. Lukta på den, Yumi. När man uppgraderar skosnören, då får man gånger skosnören. Så nu känner jag 250 skosnören per gång. Tidigare kände jag typ 4. Okej, så det betyder att det här kommer gå så mycket fortare. Okej, vi testar att sälja nu. Det här kommer vara så sjukt. Okej, redan 7 miljoner. Nice! I... bajs. Men Yumi! Double! Har du långtråkigt, Yumi? Ja, jag försöker. Men jag kommer på en galen idé nu. Istället för att ta de här pengarna och öppna nästa värld, då tar vi de pengarna och uppgraderar vår skosnören en gång till. 400 skosnören per skosnöre. Då kan vi äntligen öppna nästa nivå. Okej, köp den. Boom. Wow, skojar du med mig? Det här var ju coolast någonsin. Det påminner mig. Vänta, det är ju små obbes här. Kan vi inte hoppa upp det här? Kan man göra någonting uppe på den här obben? För det ser verkligen ut som att det är en obbe här. Men en sak jag vet i alla fall, det är att nästa värld kräver 550 miljoner. Okej, vi har tyvärr inte råd med det. Fast är det lite knasigt att på ena sidan berget så är det full fjärdvinter liksom. Och på andra sidan är det värsta paradisön med värme och paradisstränder. Det är lite roligt faktiskt. Okej, jag ska försöka få 50 miljoner kronor nu. För då kan vi uppgradera våran range, den här blåa ringen, på hur mycket skosnör man tar upp. Och det kanske var Rob nu. Boom! 47 miljoner har vi. Okej, lite till. Okej, nu kan vi uppgradera den. Boom eller bang, då köper vi den. Vi är nu fattiga, men nu är ringen mycket större. Okej, inte jättemycket större, men ganska mycket större i alla fall. Så jag tror jag kommer springa på här nu ett tag. Och nu uppgraderar vi våra skosnören till gröna skosnören. Vänta, man ser inte att jag ändrar mina skosnören. Fast i och för sig, man ser det när de kommer upp så här på skärmen. Där, boom! Nu skojar jag inte längre, mina vänner. För nu har vi 5,6 miljoner. Och vi kan äntligen köpa nästa värld, som är den här världen. Vänta, vad var det här för någonting? Är det rymdvärlden? Jag måste gå in och kolla här. Boom. Om vi går in på teleport så är vi boom. Den har varit in. Futuristic Snow Beach Space är vi inne på. Skojar du med mig? Den här världen var sjukt cool. Det måste jag verkligen säga. Okej, jag måste utforska det här lite mer. Det är ett rymdskepp där borta också. Men, först ska vi kolla här. 50 biljoner. Okej, nu höll jag på det. 50 biljoner för att komma in där. Okej, det lär väl ta några timmar för mig att grinda det här nu. Okej, det är vid rymdraketen man säljer alltså. Wow, kolla här! Man kan ju parkour upp här. Man får mer tror jag för skorna som ligger uppe på den här obben. Jag tror det är därför man ska kunna liksom klara av den om man vill. För då får man lite mer per sko. Sälj! Hej, jag har snygga skor. Okej, jag köpte på nya skor. Riktigt snygga. De här är faktiskt bättre än de förra. Trots att de är typ fulare. Men mina vänner, om ni kollar hur mycket pengar jag har nu, så är det otroligt mycket. Boom! 56 miljoner! Skojar du med mig? Men det betyder faktiskt att vi kan gå in i lavavärlden. Och det var det jag tänker göra nu, mina vänner. Boom! Och jag ska inte ljuga för er. Det här spelet, det kräver grinding. Det kräver mycket, mycket, mycket tid inlagt i spelet för att kunna bli bra på det här. Och jag säger bara en sak. Wow, vänta nu. Vad är det här för ställe? Det här är lavavärlden. Och jag ser här borta att vi kan sälja för 12 gånger pengarna. Skojar du med mig? Vi har inte ens veta vad nästa värld är. Det är 13 triljoner.
Åh nej, det verkar vara en guldstad där inne. What? Okej, okay, det är ganska nice i för sig. Fast nu ska nu leva i den här världen en stund. Och mina vänner, skulle ni vilja se en fortsättning på det här när jag går på riktigt max level? Jag trodde faktiskt vi skulle kunna göra den här videon, men jag tror det får bli en till video i så fall. Skriv det i kommentarsfältet så får ni ha det jättebra. Och Yumi, har du något sista att säga? Ha det bra! Hejdå!